Hon tog yogan till Sverige. Hon har en lång karriär i tv-branschen. Estelle Nordanfall. Jag sjöng ett band som heter Cotton Club i Nej, många men, år. Men gud, har du med det? Ja. Man ska visa att man förstår vilket företag man ska söka jobb på. Vi ska ha en fiktiv arbetsintervju. Hej, Johan, välkommen. Katarina. Hej. Hur känns det själv? Ah. Shit, vad svårt det var. Motivation, pengar, uppoffringar, bra teamwork, stress, balans. För mig betyder karriär frihet på sikt. För att kunna nå dit man vill så tror jag att man behöver väldigt mycket tålamod och tro på sig själv. Jag har alltid drömt om att bli entreprenör och det är jag idag. Att göra någonting som man är bra på och som man tycker är roligt och man kan lyckas inom det. Idag har vi karriärstema och ja! Jag har verkligen sett fram emot det avsnittet. Ja, verkligen. Vi ska ha en fiktiv arbetsintervju där vi ska träffa ett proffs som ska lära oss. Nej, det blir ingen roligt. Jo! Nej, det är jätteläskigt. Ja, jag känner mig nervös också. Jag är nervös, men jag är ändå taggad på det här. Alltså, när jag tänker på karriär så tänker jag på att om jag fick jobba med det jag verkligen brinner för, oavsett vad det är, så här, utan att lägga några värderingar i någonting, då gör jag karriär. Ja, då jag känner exakt likadant som mig faktiskt. För mig var karriären en sån extremt stor och viktig del för några år sedan. Att hade inte jag en karriär så kände jag nästan att jag vet inte ens vad jag gör. Eller vem är jag? Det är inte alla som är ämnade för det heller. En vill inte kanske. Nej, och karriär för vissa är kanske att vara nöjd där man är just nu. Ja, det måste inte vara att hela tiden sträva efter nästa... nästa jobb hela tiden. Hitta en bra balans också faktiskt. I livet. Verkligen. Vår nästa gäst har gjort flera karriärsbyten i livet. Så hon har nog jättemycket att tillföra. Hon är faktiskt 90-talets it-girl. Hon har en lång karriär i tv-branschen. Hon tog yogan till Sverige. Hon heter Estelle Nordanfall. Välkommen på dig. Välkommen hit. Väldigt trevligt att få vara här. Du har ju gjort en hel del. Jag har gjort många olika saker. Ja, det har jag. Ja, och det jag känner igen dig bäst ifrån och mest ifrån, det är från det absolut bästa talkshow-programmet som någonsin har gått, Knässet. Ja. Det var på, var det 90-talet eller? Ja. Ja, 80-talet på sämre. Kan inte du berätta om alla dina karriärsteg? Ja, ja, det du har gjort. Jag började plugga ekonomi på Handels. Hoppade av för jag kände att det var inte mitt sammanhang. Nej. Började jobba med musik istället. Någonting helt annat. Tvärtom. Helt tvärtom. Jag sjöng ett band som heter Cotton Club i Nej, många men, år. Men gud, har du med det? Ja, det var jag. I 4 år var jag med i Cotton Club och turnerade runt. Ja, men det var otroligt kul och det gjorde att jag kom in i tv-branschen. För jag började jobba med banden som var i studiorna. Och sen startade jag ett bolag, mitt första egna bolag tillsammans med René Nyberg, programledare René. Och från det så kom jag in i yogavärlden när jag bara skulle ta en paus för att jag behövde ett annat typ av tempo från tv-världen. Det känns väldigt mycket som att det ena ledde till det andra. Ja, eller så glider liksom. Men känns det som att du har kommit hem nu? Är det här du kommer vara? Det vet man aldrig. Jag är inte klar här, så kan jag känna. Men nej, jag tror nog att jag kommer göra fler saker. Ja, det tror jag. Roligt. Ja, jag tycker det är roligt. Ja, utvecklande. Modigt framförallt. Det kan man göra som entreprenör. Ha flera olika företag och vara involverad. Men istället, då tänker jag så här. Har du någonsin varit på en anställningsintervju? Nej. Alltså vet du, det är ju så sjukt. Nej, det har jag faktiskt inte varit. Nej, det har jag inte. Coolt ändå. Nej, men det var ju en erfarenhet som jag inte hade, märkt det nu. Nej. Vi ska ju faktiskt gå på en arbetsintervju senare i det här programmet. Det ska bli väldigt spännande. Vi är jättenervösa. Ja, vi är faktiskt jättenervösa. Idag tänkte jag ge er några tips. Hur man kan klä sig för att göra ett bra första intryck om man ska gå på en arbetsintervju. Nummer 1 tycker jag är att man ska visa att man förstår vilket företag man ska söka jobb på. Så till exempel om man ska till Yogayama där jag är chef och träffar mig så skulle jag ha på mig ett par vanliga jeans. Och till det kanske en snygg kashmirtröja. Man ser välvårdad ut. Så det här tycker jag är ett bra alternativ. Nummer 2
Om någon skulle komma till mig och se ut så här så skulle jag tycka att det var väldigt bra också. Det här är lite mer corporate klädd. Man har en vit skjorta men man har strykt sin skjorta och man visar att man tar den här situationen på allvar. Till det ett par snygga gråa byxor, lite mer uppklätt, men det visar också att man har respekt för situationen. Och som tredje tips, om jag själv skulle gå på en arbetsintervju, då tror jag att jag skulle vara klädd ungefär så här. Jag känner mig bekväm och jag känner ändå att jag har klätt upp mig lite grann, men min personliga stil kommer fram. Och jag känner mig faktiskt inte utklädd, utan det här är jag. Hej, välkommen Katarina. Hej Mona, tack. Hej, Sten-Olof Falk. Hej, varsågod och sitt. Jag heter Katarina Bondesson. Jag jobbar på ett företag där vi hjälper människor ut i nytt arbete, jobbcoaching. Hej, Lisette heter jag, hej. Jag möter ju dagligen människor som är på väg att gå på intervju. Och då behöver man tänka på några olika saker. Hej och välkommen Katarina. Hej, tack. Varsågod och sitt. Hur mår du? Jag mår bra, tack. Jag är lite nervös. Är du lite nervös? Ja. Ja, men det kan man vara ibland. Ja. Ja. Småpratet kan ju vara viktigt också. Du kanske märkte att vi har en hund här ute. Ja. Så att, jag hoppas att du inte är allergisk eller så. Det är jag inte, jag har hund själv. Ja, vad trevligt. Mm. Jag älskar hundar. Ja. Mm. Vad härligt. Du är inte allergisk eller så? Nej, det är jag inte. Jag är lite rädd för hundar, men det är fine. Ja, det bra. Är okej. Okay. Jättebra. Du har ju sökt jobb här, Mona, som säljare i Ellos-butiken. Mm. Så jag tänkte att du skulle först och främst få berätta lite kort om dig själv och din bakgrund. Jag har... Ja. Kort och koncist, max 2 minuter. Vad kan du? Vem är du? Vad vill du? Jag började som 18-åring och jobbade i klädbutik i London. Så jag har jobbat med kläder och mode i väldigt många år. Mm. Och vad är det som gör att du söker jobb hos oss här idag då, som säljare? Nej, men jag har också varit egenföretagare i många år och jag känner att det finns många fördelar med det. Men jag kan också ha en längtan efter att få vara anställd. En annan sak som är viktig att tänka på när man går på anställningsintervju, det är att tänka till innan vilket jobb är det som jag söker för just idag så att jag riktar mitt budskap. Ellos är ett fantastiskt stort företag som har funnits jättelänge. Det är ett starkt varumärke och därför vill jag vara en del av det teamet. Mm. Det är för att jag tycker om era produkter väldigt mycket och ser en väldigt stor bredd och variation. Mm. Vad är det som gör att du skulle bli en så bra säljare här hos oss? Jag kan bidra till min erfarenhet som shoppare. Ja. Nej, men jag är bra med människor. Mm. Väldigt bra. Jag tror att jag skulle passa hos er för att jag är trevlig, jag tycker om människor. Och dina utvecklingsbara sidor då? Jag kan ibland vara lite för noggrann i mina uppgifter som jag får. Där behöver man också ha tänkt till innan så att det är relevant för tjänsten. Mina utvecklingsbara sidor att kanske få en bredare kunskap inom just inredning. Så avslutningsvis då, vad skulle du vilja ställa för fråga till mig? Även om du har fått svar på precis allting så kan du inte vara tyst här utan du måste ju verkligen fortsätta visa engagemang och intresse för tjänsten. Först och främst hade jag tänkt hur ni ser på utvecklingsmöjligheter just kan man expandera i företaget, kanske ta på sig andra roller från butik till kontor. Jag skulle vilja veta lite mer om er så här nystartade den här barnklädeskollektionen när den kommer komma igång för den är jag väldigt intresserad av att jobba med. Kan man växa inom företaget? Mm. Och hur ser löneutvecklingen ut? Ja. Kan man också fråga? Ja. Pengar! Nej. Tack så mycket. Tack så mycket. Shit, vad svårt det var! Mona? Ja? Det här gick ju bra. Hur kändes det själv? Det kändes skitfel. Bra jobbat, Elaine. Tack. Ja. Jag tyckte det känns bra. Ja, ja faktiskt. Ja. Jag kände ju att du inte skulle anställa mig. Ja, men det var svårt. Ja. Jag tänkte jag kan ge dig lite feedback. Ja, gör det. Du kom in här och så presenterade jag mig. Mm. Och så tog du hand och handslaget var det inget fel på, men du sa inte vad du hette. Mm, oj då. Sen satte vi oss ner och så ville jag ju småprata lite grann där om hunden. Som du kanske märkte. Mm. Mm. Och då så sa du att du var rädd för hundar. Mm. Mm. Och jag förstår att det var bara en sån här spontan reaktion från din sida. Mm. Och att du inte kanske var beredd på att det var en hund här. Nej. Och det där småpratet, det kan ibland vara lite avgörande. Att man kan då fundera på att även om jag är rädd för hundar så kanske jag inte behöver säga det exakt just nu. För det är mitt första intryck. Det kan ha varit min älskade hund där. Och så frågade jag hur du mådde. Jo, det här är lite nervöst. Ja.
Det är inte så bra. Nej, men jag tänker så att det behöver du inte tala om för nej, mig. Nej, det är sant. Det får vara hur mycket fjärilar som helst. Alla är nervösa när man går på en intervju. Men det finns ingen anledning till att tala om det. För att det nej, syns inte på det. Man kan säga att man är glad att vara här istället. Precis. Ja, kul att vara här. Ja. Och sen så frågar jag då varför du ville jobba just här. Mm. Och då tyckte jag att jag gav ett bra svar. I form av att du är en van LOs kund. Jag hade velat haft ännu mer att du tycker om att sälja. Mm. Att du tänker på vår lönsamhet. Mm. Och då tänker jag på ditt kroppsspråk. Och du har fortfarande det här kroppsspråket nu. Du är väldigt bekväm och laid back här. Ska jag inte vara det? Jo då, det kan man absolut vara. Men du är väldigt bekväm. Du sitter på en intervju, Mona. Då så sitter man framåtlutad lite lätt när jag frågar varför vill du jobba just här? Jo du, Katarina. Därför att. Och sen så ställer jag frågan vad, om du hade några frågor till mig. Mm. Och vad sa du då? Då undrar jag utvecklingsmöjligheten som finns på företaget att växa. Okej. Och det tyckte jag också var en jättebra fråga eftersom att då så betyder det att ja, men då vill du ju vara kvar här. Mm. Du talar ju om för mig att jag kommer inte bara komma in och köra en sommarjobb och sen dra härifrån. Framtid. Precis. Och sen så frågar du såklart hur ser det ut löneutvecklingen ut? Det kanske lite för... Den kan man vänta med. Ja, det kan man vänta med. Mm. Så jag tycker du klarar det hyfsat. Ja. Mm. Kroppsspråket, jättebra. Du sitter rakt upp i ryggen. Du är hela tiden på. Det gillar jag. Bra! Ja. Gud vad glad jag är. Tack snälla! Du får jobbet. Tack! Ja. Ja, då var det över. Skönt. Ja, det var väldigt speciellt. Det var roligt. Jobbigt. Ja. Men vi ska fortsätta prata lite om det här med karriärsbyte. Liksom. Vi har ju verkligen experter med oss här. Verkligen. I soffan. Du hade ett intressant ord där som jag fastnade för. Omställning. Ja, precis. Mm. Det kallas ju för det. Det vill säga människor som har blivit av med sitt tidigare arbete ska nu hitta ett nytt arbete. Så det blir ju en omställning i livet. Så när man blir utan arbete mitt i livet och man har jobbat ganska länge med någonting så är det ganska så många som tänker så här, nu ska jag göra någonting helt annat. Mm. Och tänker att det kommer komma till mig så här. Mm. Och så bara så byter jag. Och så får jag en ny karriär och det kommer gå galant, precis som Estella har gjort det flera gånger. Ja. Och det är inte så himla enkelt. Därför att många gånger, och det är ju bara att gå till oss själva när vi säger vad tycker du om att göra eller vad gillar du överhuvudtaget? Det är så lätt att man hamnar i ett fack. Ja, liksom. Ja. Man får liksom en stämpel i pannan. Så här, du är journalist eller precis. Du är så här mediekvinna. Ja, eller du är liksom... Visst. Och det som oftast är lättast för människor att komma på det är vad man inte vill göra. Jag vill inte jobba på stora företag, jag vill inte jobba på små företag, jag vill inte jobba med människor, jag vill inte jobba med siffror eller vad det är för något. Det är väldigt mycket inte. Så att egentligen så måste man ju börja med att kanske ta bort, alltså få ur sig alla inten också. Mm. Men också att byta karriär, att vara det som att jag inte kan speciellt mycket, eller att jag har inte gjort det här tidigare. Jag vill se viljan och gnistan i dina ögon. Mm. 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 Och den ser engagemang. Jag, och ser jag den, så du kanske inte kan exakt det som jag skulle vilja att du kan, men du vill ju vara här. Ja, exakt. Mm. Du har visat liksom respekt för att komma hit med att klä dig rätt såklart då. Och du vågar liksom att tala om vad det är du är duktig på, fast det inte exakt det som vi söker här, men att vad det är du vill göra hos oss. Mm. Och då går det ju fram. Men Katarina, när vi kommer till omställning, jag älskar det ordet, omställning. Vad bör vi tänka på? Jo, du tittar ju på din kompetens, vad du kan sen tidigare helt enkelt, vad du har jobbat med. Men också den röda tråden. Och det kan ju både vara privat och i arbetslivet. Vad är det som du har tyckt om att göra hela tiden? Mm. Och vad är det som återkommer och vad är det som gör att du trivs i olika situationer? Mm. Och sen såklart så att du måste ha vilja, en enormt engagemang och mod. Du måste våga hoppa och byta. Och vet att du vet inte riktigt vart du hamnar någonstans, men det kommer bli bra i alla fall. Mm. Bra. Superbra. Jättebra. Tack snälla. Det var allt vi hade för den här veckan. Missa inte nästa avsnitt, för då kommer vi göra det här. Och vill man ha en lite mer personlig touch, då har jag ett favoritknep som många stylister brukar, och det är den här gummisnodden. Hur håller ni er relation med Liv? Ja, vi är med allmän dödshjälp, eller vad säger. Missa inte gå in på ls.se där ni kan hitta all inredning och kläder från programmet. Glöm inte att prenumerera. Hej då! Ja,